jagas av 6 Wishing Stone. Erik Raffin har greppet. Wishing Stone där bakom bryter ner och till banan. Fortfarande grepp för detta Rapidle Bell som är omut i det första elitloppsförsöket. Wishing Stone är tvåa, men Rapidle Bell vinner hur lätt som helst. Och vidare till finalen också. Libeccio Griff och Define the World som trea och fyra. Brioni utslagen.